Här står han, kungen som lyckades. Lejonet från Norden. Hjältekonungen. Gustav II Adolf. Du kanske trodde, likt mig, att han var Göteborgs grundare. Det står ju till och med på statins plakat. Och visst, det är rätt. Delvis. Men är det verkligen så simpelt att en man, iklädd världens stilaste hatt, ridder upp på ett berg mitt ute i ingenstans och pekar på den perfekta platsen för att bygga en stad? På forna kartor, men även idag, så ser vi den gamla stadsplaneringen. Varför ligger då Gamlestan här borta? Men innan vi begravs under ett berg frågor måste jag avslöja att det faktiskt finns flera föregångare till staden. Däremot vill jag inte avslöja för mycket. Men andra mäktiga kungar som Gustav Vasa, Karl IX, till och med Sten Sture den äldre, kanske involverade på något vis. Och för att börja vårt sökande drog jag mig drygt 3 mil norrut. Då var vi på väg mot Lödöse, som en gång i tiden var Sveriges port mot Västerhavet. Varför låg den inte närmare kusten då? Kusten var ju inte svensk. För som du säkert redan vet så var ju Halland danskt och Bohuslän var norskt. I alla fall tills in på mitten på 1200-talet någonting när Birger Jarl erövrade en smal korridor då på den södra sidan älven. Men Lödöse har ju varit en stad sedan 900-talet om man ska ta sagorna på allvar. Framförallt då Njals saga. Om du inte vill lita på sagorna så finns det ju alltid arkeologiska fynd som har gjorts i området och i staden. Och de kan man ju lita på i alla fall. För de daterar ju sig tillbaka på 1000-talet, början av 1000-talet. Lödöse var inte heller någon småstad under den här tiden. Utan istället var det en enorm metropol. Trots att det bodde färre personer där då än vad som bor där nu. Men då för tiden var gatorna livliga. Folk sprang upp och ner på dem. I bakgrunden kunde du höra kyrkklockor. Över dig seglade fiskmåsarna. Ett skillnad från nu när det är lite mulet väder och bara bilar som hörs. Folk prutade i handelsbodarna där det fanns exotiska gods från alla världens hörn. Efter det att skeppen hade landat i hamnen. För sina långa resor från alla 7 haven. Eller hur många de nu var på den här tiden. Och visst, det var ju en stor stad. Och det fanns ju mer grejer här än en borg på den lilla kullen här bakom mig. Den finns ju inte kvar i dagsläget, men strunt samma. Men du hade ju kyrkor, du hade kloster, hospitalet Sankt Jörgen och en katedral. Och som i alla storstäder på den här tiden, flera busslinjer. Det var ett skämt, Lödöse hade ingen katedral. Men om handeln frodades och allting var frid och fröjd, varför räckte det då inte till? På 1300-talet så var det faktiskt så att Sverige rustade upp sitt försvar i älven. Bland annat så byggde vi borgarna Älvsborg och Lindholmen. Men vi var ju inte de enda som gjorde det. Våra fiender på andra sidan, i Norge alltså, de kopierade oss. De tänkte, åh ja, det där låter som en jävla bra idé va? Så de byggde sin egna borg, Bohus fästning. Och det var ju inte någonting vi tyckte så speciellt mycket om. Jag tänkte själv, om din hyresvärd skulle ha tagit betalt varje gång du går in eller ut genom dörren på din lägenhet, varje gång du går och handlar eller går ut på en promenad eller rassar hunden eller något sånt. Det vore ju ganska orimligt, eller hur? Och på samma sätt kände svenskarna varje gång som vi var tvungna att betala tull i höjd med Bohus fästning då, tack vare norrmännen, när vi passerade älven till och från Västerhavet. Kunde Sverige verkligen kontrollera sin egen handel när någon annan kontrollerar vägen ut? Och det var ännu mer irriterande när man insåg att vi är ju också en del av Kalmarunionen tillsammans med både Danmark och Norge. Så då tänkte ju våran föreståndare Sten Sture den äldre, varför behöver vi betala tull för det här egentligen? Så tillsammans med en hög uppsatta män med höga hattar i en mörk källare i Kalmar satte de sig för att planera hur de skulle utföra det här. De konspirerade där. Ja men vi gör så här, vi bygger världens största katapult. Bara flänger det över så att vi inte behöver skeppa det via Bohus fästning. Ja, men vi har testat det där Helge, det går inte, vi har testat det. Lugna ner dig för helskotta. Ja men jag vet, vi tar och gör så att vi spränger Bohus fästning istället, eller hur? Och så skyller vi på finländarna. Nej. Det går inte, vi kan inte skylla på finländarna. De har väl ingen anledning att spränga Bohus fästning, det gynnar väl inte dem på något sätt. Kom igen, tänk hårdare. Så Sten Sture han smekte sitt skägg och tänkte när han lyssnade på de andra. Ja men hörni, vi gör så att vi bygger en stad närmare havet. Vi äger ju ändå den här delen av älven. Varför har vi inte byggt någon stad där tidigare? De andra tog honom i näven. Gav honom en dryg dunk och sa, ja men så gör vi. Så när borgarna fick det här brevet så tog de och läste det. Och så såg de, nej men det här går inte för sig. Det här går inte, det måste vi skriva några välvalda ord.
Så gjorde de. Era pompösa och så en massa svordomar som inte finns kvar i dagsläget, skrev de. De ville inte ha det här namnet på staden. Det går inte att bo i en stad som heter Götaholm. Hallå, eller? De var lite kräsna och så de här borgarna. Men skämt åsido. Lödöse var ju faktiskt en handelsstad som var välkänd runt om i Europa. I över 500 år nästan. Och då kan man ju förstå att de inte riktigt ville byta namnet på den. Det är ungefär som att Ikea hade bytt namn till Skriv ihop det själv. Sits. Ja, men då kan man ju förstå varför de inte ville göra det. Så Sten Sture, han fick ju med sig till slut. Men för det... Ja, nya Lödöse då. Så de klubbade ihop det. Satt stämpel på det, skickade iväg det igen. Så år 1473 på Sten Stures stentuffa order tvingades borgarna i Lödöse att flytta till den nya staden. Och nya Lödöse, den grundades här i dagens Gamlestan. Det första misslyckade försöket, som mer eller mindre höll i sig ända tills Göteborgs grundande av Gustav II Adolf år 1621. Men vissa uppehåll kan man väl säga. I dagsläget ligger SKFs fabriker här. Och Gamlestans centrum, som en gång var Nylöses centrum, har blivit en modern hubb för pendlare och resenärer. Ingen av dem har någon aning om vad som gömmer sig under deras fötter när de passerar perrongerna. Så jag tänkte att jag skulle ta mig bort och visa någonting som jag tycker är riktigt coolt här faktiskt. De har gjort en hel del arkeologiska utgrävningar här i stan. Och här, precis, på de här perrongerna. Jag vet inte om ni kommer se det så himla tydligt, men det finns de här röda markeringarna som är i marken. Under här så låg en gång i tiden som så kallade stadsgårdar. Nu kanske undrar, vad är en stadsgård egentligen? Och det är egentligen väldigt simpelt. Om du tänker dig typ en bondgård så finns det ju flera stycken byggnader inhägnat på ett litet område. Och en stadsgård är ju typ på samma sak fast mindre skala och i en stad istället. Ganska logiskt när man tänker efter. Betyder det att vi vet exakt hur det ser ut här då för tiden? Ja, inte riktigt. Det finns ju inga tidsenliga kartor tyvärr. Däremot så nördar några historienördar upp sig tack vare arkeologin och skapade rekonstruktioner. Och jag lägger upp några här. Staden låg fortfarande längre uppströms vid Säveåns mynning. Och det var inte alls rätt plats. Det tyckte inte Gustav Vasa. Han hade en lösning. Och för att ta reda på hur han löste det så tar vi och hoppar på spårvagnen, åker förbi Gustav Adolfs torg, som vi kommer tillbaka till senare, gråt inte. Känn ingen sorg för mig, Göteborg. Innan vi till slut kliver av vår nästa destination vid Klippan. Och här i skuggan på Älvsborgsbron i höjd med Röda Sten grundades en utav föregångarna till Göteborg. År 1543 så bestämmer Gustav Vasa att men hörni, jag tar och bygger en ny stad. Ni vet, precis intill Älvsborgs slott istället. Mycket säkrare. Närmare havet också. Det låter som en bra idé. De andra tänkte, ja men Gustav Vasa han har ju rätt i allt i stort sett. Jag menar, han kickar ut danskarna, han sparkar ut katolikerna. Alla upprorsmän och sånt, men det har han tryckt ner. Hans ord är lag. Till en början gick det bra. Riktigt bra faktiskt. Fenomenalt till och med. Älvsborg grundades lite av samma anledning som Nylöse gjorde. För att vi ville undslippa tullarna då. Den här gången var det inte Norge utan det var Danmarks tullar. För alla handelsskepp som passerade Öresund var vi ju tvungna att betala tull på. Och handeln med Västeuropa var ju otroligt stor på den här tiden. Gustavs dröm var att Älvsborg skulle ersätta den ryska staden Arkhangelsk för handel i österled. Och för att göra detta så tänkte han även att han skulle bygga ut kanalen, Göta kanal alltså. Men det får bli en video för en annan gång för det är lite väl mycket information för den här videon. Han smidde även andra planer, bland annat att hans son kronprins Erik, sedermera Erik den 14, skulle gifta sig med drottning Elisabeth av England. Den här planen den sjönk i och med det att Gustav dog år 1560. Och drömmen om Älvsborg, den sprack när det nordiska sjuårskriget bröt ut 3 år senare. Staden Älvsborg, den brändes ner och Älvsborgs slott som är idag, den försattes i pant. Det var inte första gången eller sista gången som slottet pantsattes. Ändå kallas det Älvsborgs första lösen. Och jag har en video på det också på kanalen som är länkad där nedanför. Så kolla gärna in den om du är intresserad också. Men vad hände med borgarna då, som bodde i Älvsborg? Men eftersom staden brann ner så var ju de tvungna att flytta tillbaka till Nylöse igen. Och tänkte själv den biten. Du bygger upp ett liv i en stad. Din kung, han tvingar dig att flytta till en annan stad. Du bygger upp ditt liv igen. Och så bränns det ner utav danskarna. Så blir du tvungen att flytta tillbaka dit som du var när du byggde upp ditt liv första gången.
Sicken jävla berg- och dalbana. Och Liseberg fanns ju inte ens på den här tiden. Ja, tillbaka till ritbordet. Nästa gång, då kommer det att lyckas, eller hur? Nu var det Karl IX:s tur. Han tänkte en tanke som ingen någonsin hade tänkt tidigare. Han tänkte nämligen etablera en restaurang här på andra sidan älven. Han tänkte nämligen att han skulle etablera staden på andra sidan älven. Mitt emot Älvsborgs fästning då, är på Hisingen. Och Hisingen var ju mestadels norskt under den här tiden. Som andra tittar på honom då. Men det är väl logiskt. Omringat bland fiender. Perfekt, Karl. Bra tänkt. Och han tänkte även att han skulle ge staden ett lite udda namn. Ett namn du säkert redan känner till. Han skulle kalla den Göteborg. Men Gustav II Adolf då? Var det inte han som grundade Göteborg egentligen? Ja, fast nej, som jag sa tidigare. Det är lite mer komplicerat än det. Karl IX:s Göteborg skulle vara väldigt annorlunda mot alla föregångare, men även eftergångaren som kom. För under den här tiden, under Göteborgs tid, skulle Nylöse fortfarande vara en stad. En svensk stad. Medan Göteborg, det skulle vara en koloni. En koloni för både holländare och tyskar. Där lagar och regler och allt sånt, men det sköttes på holländska. Och predikan i kyrkan, den sköttes på tyska. Det enda som finns kvar av den här kortlivade staden, den här kyrkoruinen här i Färjenäsparken. Lundbys kyrkoruin heter den också. Men det är ju mer än vad som finns av bland annat Lödöse, Nylöse och Älvsborg. Där finns ju inte några rester kvar. Här har vi i alla fall en ruin. Och ja, du hörde rätt, den kortlivade staden. För Göteborg grundades 1603, 18 år innan moderna Göteborg grundas. Den skulle gå samma öde till möte som Älvsborg faktiskt. Lite som en 2.0-version av Gustav Vasas projekt. Det var nämligen så att år 1611, samma år som Karl IX gick bort, då utbröt även Kalmarkriget. Och Kalmarkriget skulle leda till Sveriges största nederlag någonsin. Förutom då att vi förlorade halva Västsverige och Göteborg brändes ner. Så var det nämligen så att Älvsborgs slott intogs en gång till. Den här gången sattes det i pant för över 1 miljon riksdaler i silver. Borgarna i Nylöse var även de tvungna att fly, då den staden också brändes ner. Och de flydde till både Allingsås och till Brätte. De som lyckades fly i alla fall. Och vad hände med de som inte lyckades fly, kanske du undrar. Historien den är sån att Kristian IV:s armé, när den tågade in i Nylöse, så rundade de upp hela befolkningen och massakrerade alla männen i staden. Och detta var inte på pinjävelskap eller av ren ondska som man skulle kunna tro när det gällde danskarna. Istället så var det tack vare att Gustav II Adolf hade gjort detsamma tidigare. När han samma år då hade tågat in i den danska staden Kristianopel i Blekinge och avrättat hela befolkningen där. Och det tänkte inte slut där heller. För danskarna stationerade ungefär 300 norska soldater i staden. Och svenskarna tänkte att det här går inte, vi måste göra någonting. Så de tog ju in där igen. Tog till fånga alla de här norrmännen, avrättade dem. Och äntligen var hämndens cirkel sluten. Fast hämndens cirkel, den är ond. Krigets eldar skulle fortsätta ett tag till framöver. Och det dröjde ända till 1619 innan Sverige lyckades betala tillbaka den här hutlösa summan i pant. Nylöse var en spökstad. Göteborg nedbränt. Stapeln av misslyckade försök bara växte och växte. Men nu skulle något helt annat ske. Och du vet ju redan vad, eller hur? Enligt legenden, redan upp på Otterhällan, spanade ut över sumpmarken. Nylöses ruiner i fjärran. Lindholmen på andra sidan havet. Örnens skri högt över huvudet. Han hoppade av hästen och traskade fram mot stupet. Väl där pekade han ner mot denna plats och yttrade de välkända orden. Här ska staden ligga. Var det verkligen så det gick till? Ingen vet faktiskt. Eftersom det inte är nedtecknat så tror vissa att det bara är en romantiserad version av hur Rom skapades. När bröderna Romulus och Remus red upp på varsin kulle och den som först såg en örn skulle få ge namn åt staden. Gustav II Adolf misslyckades inte, olikt sina föregångare. Han blev kungen som lyckades. En tidigare sumpmark pryds idag av ett torg med en ståtlig bronsstaty. Staden står än idag, över 400 år senare. Flera tidigare misslyckanden blev till slut en succé. Nyckeln till Västerhavet behövdes inte, då vi istället sparkade upp dörren. Men varför lyckades Gustav II Adolf där alla andra misslyckats? Efter hundratals år var det kanske inte platsen som förändrades. Istället förändrades Sverige. Nu var landet på väg mot en stormaktstid. Ur forna fiaskon
forma dess fastare fundament. Eller var det bara så enkelt att han pekade på rätt plats? Vad tror du?